Isabella heter jag. Jag är 21 år och kommer från Gävle. Det killarna tänder mest på hos mig är nog att jag är väldigt liten men ändå väldigt kaxig. Jag har en attityd trots att jag är så liten. Jag har väldigt lätt att bli arg. Kan det vara bara att någon äter fel chips så kan jag bli arg på det för att jag tycker att nej. Jag tycker inte om när han äter vinägerchips. Det är så äckligt. Så ska man pussa sen, men nej, nej. Everybody's doing a brand new dance now. Men min längtan efter kärlek, den är enorm faktiskt. Jag känner att det är någonting jag saknar i vardagen. Och inte vara ensam, jag tycker det är jättetråkigt att vara ensam. Först jag lägger märke till oss en kille, det ska jag säga ögonen. Och sen så är det läpparna om de ser goda ut så att säga. För utseende, inget speciellt egentligen. Jag är allätare. Mitt livsmotto, jag har tatuerat. Ja, men jag kan inte, jag glömmer alltid bort vad det står. Det minns jag inte. Jag minns inte hela meningen med mitt motto. Eller alltså, som jag har tatuerat. Jo, men jag minns ett ord. Men sen, jag vet inte början, jag vet inte hur jag ska få det. No matter how you feel. Ja, mitt livsmotto, det är no matter how you feel. Dress up, show up and never give up. Alltså, jag skulle säga att jag är ganska bra på flörta. Alltså, jag har inga knep, jag brukar inte säga något. Jag brukar bara kolla. Och sen så kommer de fram och pratar med mig. Jag får det jag vill ha. Jag vill att Love Island ska sluta med att jag åker hem med killen jag älskar.